Viola, Crazy Diamond, Wrestle Wrestle Audrey, She's a Rose TT och One. Där är de iväg, det är en jämn start. Men det är box 3. Det är Crazy Diamond i förväg. Vi ställer en allvarlig fråga mot nummer 1. Det är 1 och 3. Sen på insidan kommer nummer 4, Wrestle Wrestle Audrey, som får upp fart där genom kurvan. Men det är nummer 1, Steele Kiss, som har en längd ner till Wrestle Wrestle Audrey. Ska Wrestle Wrestle Audrey kunna hota genom böjen? Eller ska Steele Kiss länsa undan in på upploppet? Det kommer bli stenhårt.